tåget i Europa. Va? Yeah. Nej, men det är superhärligt. Det är en Åshöjden historia. De spelade ju i division 3 för 6 år sedan. Du vet, och Graham Potter som är den här lilla magiken. Football today is predictable, but clubs like Östersunds can change the odds simply by being different. Before the Europa League draw was made today, had anybody out there ever heard of FK Östersund? Vilken räddning, Harry Kane! Räddning!